Bondebackis och Evelina stoppas, därför kan de inte vara tillsammans. Backis och Evelina träffades i Bonde söker fru 2021. Sedan den dagen har de varit oskiljaktiga. Men nu kan det bli lite krångligt. Mikael Backis Backstuelid, 39, sökte till Bonde söker fru för 3 år sedan med hoppet om att hitta sin drömkvinna. Han var nämligen god vän med bondeprofilerna Susanna och Hannes, så han hade verkligen fått se på nära håll att kärlek kunde hittas. Och det gjorde det. Backis fann då kärleken i Evelina och idag sprudlar kärleken mellan paret. Däremot har de varit lite separerade den senaste tiden. Detta beror på att Evelina pluggar i Skara och det är en praktisk utbildning så hon måste vara på plats ganska ofta. Bondebackis och Evelina stoppas, semestern krockar. När hänt når Backis berättar han att hon är i Skara i skrivande stund. Men snart får hon sommarlov och får äntligen komma hem igen. Ja, några veckor sommarlov blev det ju. Men då är det ju brinnande skördetiden för en annan. Jag har ju aldrig riktigt haft sommarlov, förklarar han. Går ni om varandra då? Ja, det blir ju så. Men så är det ju för alla lantbrukare. Så man kanske tar en eller 2 veckor, om ens det. Eller så tar sporadiska dagar, typ en långhelg för det är vad man kan vara ifrån. Backis om sommarplanerna med Evelina. Backis berättar vidare att förhoppningsvis kommer det kunna finnas lite sätt att kringgå problemet. För sommarplaner finns det trots allt. Jo, vi har ju några folk vi ska hälsa på som bor en bit bort och så. Man har ju vänner över hela Sverige liksom som man ska åka och hälsa på. Så det blir väl några sådana dagar, förklarar Backis.